kasta bort mig, förstör mig, byt bort eller köp mig, spela drål så länge. Begrav eller fäll mig, uteslut mig och döp mig, en sämre sak säger. Vet att du hör mig, att jag försöker, att du kan sjunga. Väck upp eller sömn mig, ta det till kören, vet inte vad mänga. Kan fråga var det kommer från, pulsen rusar, huvudet känns lätt som en luftballong. Spela ingen drång så länge, skjut mig i huvudet. Jag inte får det du har, kan inte gå på vänta länge. Luken vill tala med mig, men jag får inget svar. Även om det inte regnar heller, luggen så vid mån utan plätt. Ta igenom med mig, paraplyget var det bara ifall jag inte kommer kunna klara av din dom. Skjut mig i huvudet med en luggen, låt det klick. Relationer, då knäppas något ord som en fick lära sig i skolan. Säger av de personer, av de personer som kallar sig för lärare men tänkte på pensionen. Du hände det som, du hände det som de flesta ville ha men som du inte ville ge dem. Och jag var en av, och jag var en av de där som gärna ville men som borde gjort det på ett annat sätt. Hade varit enklare, tagit dig i händen hela vägen fram till ältaret. Men lilla syrran skvallrade, din mamma larmade, så inte blev det några verser du sältade. Men nu blev vi ju vuxna baby, båda två. Så inte frågar jag din far om lov. Det är upp till dig nu vart saken står. 09 20 är min telefon.